och kika på Cosmo Project Manufacturing. Project Manufacturing är en del av vår Advanced Manufacturing Pack och passar för produktion där man har en projektledare, man har lite större projekt där man behöver synkronisera sina resurser. På den här bilden så ser vi alla funktioner som ingår i våran Project Manufacturing. Vi integrerar affärsmöjligheter i säljprocessen. Vi använder standardprojektmodulen som finns i Business Central, men vi har berikat det med mer funktionalitet. Vi har stöd redan i budgetarbetet när vi kalkylerar projektet och stöd för vår utvecklingsavdelning där vi kan integrera mot CAD och projektstrukturer. Därefter har vi möjlighet att offerera och orderlägga projektet och sedan också fakturera. Men det man börjar med är ju projektplaneringen där vi kan planera både våra resurser, när saker och ting ska göra, vi kan planera våra inköp, lagerbehov vi har, vilka produkter vi behöver plocka från lager, vad vi ska leverera. Vi kanske också ska skapa produktionsordrar och inköpsordrar utifrån projektet. En del behöver montera ihop saker via assembly och vi kan rapportera tid och vi har också stöd för vår servicemodul. Och under projektets gång så ska vi naturligtvis ha uppföljning och kontroll på hur det går. Vi kan också styra om det är löpande tid eller fast pris eller time and material som ska faktureras från projektet. När man har installerat Cosmo Advanced Manufacturing Pack måste man välja vilka moduler man vill ha aktiverat. Detta gör man i vår produktkonfigurator. Här kan man för olika roller bestämma vilka moduler som ska aktivera det. Vill man använda vår orderkonfigurator, kalkylering, processtillverkning, planeringstillägg, kalkylering, så kan man välja att redigera och aktivera de olika modulerna. Om jag vill aktivera projekt så får jag ett meddela att projekt ännu inte är aktiverat i projektinställningar. Så då går jag till projektinställningar och väljer att aktivera Cosmo Project. Därefter kan jag aktivera projekt och projektplanering. Här under mina inställningar så kan jag se mina rollcenter som jag har för projekt och vi ser här att jag har både för projektadministratör, projektledare, de som jobbar med försäljning och jobbar som genomförare i projektet. Jag kommer välja rollen projektledare som har mest funktionalitet. I mitt rollcenter så har jag kontroll på vilka projekt som ligger under planering, vilka vi har offererat och vilka som är orderlagda. Vi ser också upparbetad projekt i arbete och vi har också översikt över vår planering, vad vi ska göra, vad vi ska köpa in och vi ska leverera. Vi har lite mer detaljerad information över uppgifter som är släppta, utestående inköpsorder och vad vi ska plocka från lagret. Också kontroll på vad som ska levereras och vad som ska faktureras. Så detta var en kort introduktion till Cosmo Project Manufacturing och den går också att använda för rena tjänstebaserade företag. Vill du veta mera så får du gärna höra av dig till mig så visar jag mer hur det kan hjälpa er i er verksamhet.